Konst eller konstigheter? Sveriges konsthistoria är en del av den väldiga berättelsen om vårt land. Vi ska med några utvalda nedslag visa konst som skildrar förändringar och skapande kraft. Ett belägg för att de gamla gutarna verkligen var konstnärer med ojämförlig fantasi och gestaltningsförmåga utgör de gotländska bildstenarna, vars ristade djur- och människoframställningar bildar en spännande tidskrönika. De här har ju stått i en grupp om kanske 5 bildstenar på samma plats. Och jag föreställer mig att det är en gammal mötesplats. Där har man träffat, så här har man också traderat berättelser och historier och kanske då stöd av de här. Så på det sättet så kan man ju säga att det är som en dagens kanske hembygdsgård eller lite granna som ett tv-program där man får ta del av kunskap och lära sig saker. Kanske var de som vikingarnas television, bildstenarna. Precis som det här ni tittar på. Man försöker lära sig något. Förstå. Vad skulle jag ha gjort? På många sätt var de såklart lika oss. De sökte samma förklaringar. Och de ville förklara fenomen. De förklarade det ju genom någonting som vi skulle uppfatta som religion. Men jag tror inte att de gjorde skillnad på det på samma sätt som vi gör det idag. Ta fram religionen när det är dags för bröllop. Så. Utan för dem var det något ständigt närvarande. Och därför så är det svårt att dra gränser mellan vad vi säger ett vardagsliv eller ett praktiskt liv och ett religiöst, sakralt liv. Vikingatiden är en bra tid för Sverige. Från 700-tal till 1100-tal. Med både handel och plundring. Och nya influenser från andra kulturer. En bildsten är bara bilder, ingen text. Så vad de verkligen betyder är upp till oss att tolka. Som den här berömda scenen med en man på ett altare, stucken av spjut som ser ut som en avrättning, med fågel över som förknippas med döden. Den här stenen ska berätta en historia om en kungadottern Hild och hur hon, kan man säga, ställer till det för sig i olika sammanhang och familjerna ryker ihop. Ett av problemen som vi har med de här, det är att man har tittat på bilderna utifrån de isländska sagorna då framför allt. Och då har man ju också sett förstås scener ifrån dem, men jag tror att man får vara öppen för att det här också kan ha personliga bilder. Ja, kanske är det en slags dagbok om någons äventyr och död. Men det finns också större scener som beskriver en världsåskådning och en förklaring till allt. På den här stenen, som är den allra största stenen, så har vi också något som vi har uppfattat som världsträdet här i mitten. Och här skulle då vara jorden. Sen har vi det som vi tror är motsatser då, soluppgång och solnedgång i det här fallet. Och så har vi solen som står i zenit högst upp. Och då får vi en situation där vi har världen här, soluppgången, solen som står i zenit, solnedgång och så går den ner och så blir den upphämtad av nattskeppet här som ror och dit solen ska gå upp igen. Så får vi liksom en förklaring på kosmoset. Jag tänker mig att det här är ungefär som vetenskapens värld på 400-talet. Alltså det är ju konst, det är det ju såklart, och det är ju ett sätt att uttrycka sig på. Vi ser ju det på vikingatiden, den är ju väldigt konstnärlig. Det här är ju någon som har velat gestalta händelser. Om man säger att det finns texter på Island så finns bilderna här. Det är också ett väldigt
bra sätt att uttrycka sig på. Många av de här sagorna är ju långa, de kan ju vara 30-40 verser. Och här kan man se scener från en sån där berättelse som med hjälp av bara 4-5 bilder, nyckelscener, ger oss hela den berättelsen. Men det förutsätter ju då att folk kan den. Och därför så tänker jag mig också att det här är en plats där man träffas, berättar och liksom traderar till nästa generation de legender och berättelser och myter som är viktiga för livet.